Vi kör igång. Ja. Hej allihopa och välkomna till bettinghörnan med mig Antonia och bettingkungen, ja, Viktor Winkvist. Men det kan man nog ändå kalla mig nu. Ja, absolut. Det tycker jag. Ja, men jag har ju, vi tog ju fram lite statistik för några veckor sedan. 68,70% rätt. Ja, men det på tipsen det här året. Så att det måste ju ändå vara godkänt. Jag hoppas att jag kan förbättra det till och med. Såklart. Det är många som kan åka på bra semestrar nu då. När de har följt dina speltips. Ja. Mycket pengar som har rullat in. Vi har ju faktiskt lite glada människor där ute. Och det är en shoutout. Ah. Skulle jag vilja framföra till Mattias Karlsson från Karlskrona. Ah. Som tycker att vi två gör ett riktigt grymt jobb. Så Mattias Karlsson, kör hårt. Så hoppas vi att de här betten går in idag också. Ja, men det gör de. Fler blir glada. Såklart. Mm. Det är givet. Men då kör vi väl igång. Det tycker jag. Yes. Första speltipset jag har. Det är Gökhan Saki mot Khalil Rountree. Vi har inte fått ut något odds på den här. Men det kommer antingen idag eller imorgon. Men jag kommer lägga avslut i första ronden. Mm. Jag har väldigt svårt att se att den här kommer gå till rondvilan faktiskt. Det är, som vi alla vet, K1-mästaren Gökhan Saki har krut i nävarna. Mm. Khalil Rountree, han är vass både stående och på marken med sin ground and pound. Så att det här kan gå åt båda hållen. Så avslut i första ronden på den. Så håll utkik på det oddset på Unibet. Yes. Mm. Sen nästa speltips. Mitt nästa speltips, det är Paul Felder som möter Mike Perry. Det här är ett relativt sent inhopp av Paul Felder som egentligen skulle gått mot James Wick. Blev av med James Wick som fick en annan motståndare. Och Paul Felder tror jag stenhårt på. Mike Perry, han har krut i nävarna men han är jävligt överhypad. Mm. Jag ser Paul Felder rent tekniskt sett mycket bättre. Bra armbågar, bra ground and pound. Jag tror stenhårt på Paul Felder. Du känner det. Du känner dig väldigt säker. 1,60, ja, 1,62 gånger pengarna på Unibet. Mm. Paul Felder som vinnare bara. Mm. Ja, men det. Den tycker jag man ska köra på. Den gillar jag. Den gillar du. Ja. Sen har vi 20 gånger pengarna på Stipe Miocic. Yes. Och 20 gånger pengarna på Stipe Miocic är ett erbjudande vi har på Kimura då, genom Unibet. Mm. Det gäller nya kunder. Som sagt, 20 gånger pengarna på Stipe Miocic. Och det kan ni ta del av i länken här ovanför det här härliga videoklippet. Men det känns ju verkligen som ett bra. Ja, jag tror faktiskt på den. För att mitt nästa och sista speltips. Mm. Det är Stipe Miocic mot DC under 3,5 rond. 1,87 gånger pengarna på Unibet. Stipe slår fruktansvärt hårt. Personligen så tror jag att Stipe kommer vinna den här matchen. Mm. DC har vi ju sett. Skulle han få ner Miocic, som för övrigt är en bra brottare. Men skulle han få ner honom, då har han 3,5 rond på sig och slå ut Stipe. Mm. Så ett avslut i den här matchen, det kommer vi nog få se. Det tror jag. Det är tungvikt trots allt. Ja, precis. Mm. Så att det är mina speltips för den här men veckan. Men de brukar ju vara rätt. Så. Ja, vi hoppas på det bästa nu. Såklart. Ja. Det är givet. Mm. Tack allihopa för att ni har tittat och tagit del av Viktors speltips. Nu tar vi en liten genomgång. Då så, dags för dagens sammanfattning inför årets fetaste gala, UFC 226. Och mitt första speltips var ju Gökhan Saki mot Khalil Rountree, att det blir avslut i första ronden. Oddset har ännu inte kommit ut på just det bettsättet, men håll utkik efter den här för den är top notch. Mitt andra speltips, Paul Felder mot Mike Perry. Där har jag Paul Felder som vinnare. 1,62 gånger pengarna. Klockrent. Paul Felders armbågar kommer skära igenom hans ansikte som kniv genom smör. Hur bra som helst. Mitt tredje speltips. Stipe Miocic mot Daniel Cormier. Under 3,5 rond. Det är trots allt tungviktare. Vi kommer få se ett avslut i den här matchen. 1,87 gånger pengarna.
på Unibet. Och sen har Kimura genom Unibet ett topperbjudande på just Stipe Miocic. 20 gånger pengarna på Miocic som vinnare. Glöm inte att ta del av det här grymma erbjudandet i länken här ovan. Ha det så bra.